är 48 år, kom hit till Karlstad 1983. Spelade 10 år här i Färjestad och fick vinna 2 SM-guld. Sen var jag 2 år i Frölunda, där du själv har varit. Spelade där. Det var väl inte jättebra säsongen för föreningen i Göteborg. Vi åkte ur elitserien när vi var där, när jag var där nere. Och sen har jag varit 5 år i Tyskland. Bara 4 år i Eisberg i Berlin. Och 1 år nere i Düsseldorf. Och sen har jag spelat 1 år i Schweiz. Nationalliga. Så jag har hållit på med elitidrott själv som spelare i 20 år. Och sen blev jag tränare 2006 här i Karlstad. När vi vann SM-guld. Vi kom in, jag och 2 till. Vi började träna det här. Då fick vi vinna SM-guld. Det har också varit som en saga när vi kom in i januari fram till april när vi vann SM-guld. Efter det så har jag talangansvarig i Färjestad i 4 år. Hade hand om alla ungdomar som ni är, helt enkelt. Hockeygymnasiet och all extra träning. Allting runt om, vad som krävs för att bli en elitspelare. Och hade då målet, eller rättare sagt, de direktiven ifrån högsta chefen Håkan Låg. Att en spelare ska komma fram varannat år till A-laget ifrån egna led. En spelare varannat år. Vi hade jättebra år. Det är alltså de som är födda 88 till 93 kan jag säga. Det är de jag hade ungefär. Några kanske ni känner igen som har tagit steget över till andra sidan. Brodin, Jonas Brodin spelar i Minnesota, en back. Oskar Trebo sticker över i år. Marcus Johansson i Washington. Sen är det ju spelare som nu jag har haft under många år som är uppe i A-laget nu då. Per Åslund, Anton Grundel, Magnus Nygren. Med några till då som vi har haft då. Så att det har varit en härlig resa att jobba.